Hejsan allesammans och välkomna tillbaka till Civilization 4 med Joakim här på Sparfilen. Året är 1020 före Kristus, eller efter Kristus rättare sagt. Vi har kommit en bra bit in i världshistorien och vi befinner oss alltså i Persien här, omringat av massa länder som det är tänkt att jag ska kriga ner. Men just nu går det lite si så där. Vi tog en stad här av Arabien, eller rättare sagt brände ner skiten. Men därefter blev vi stoppade av lite kavalleri som troligen gör att vi inte kommer kunna avancera något mer just på den här fronten. Och jag funderar på om det är Indien nu som ska få ta emot lite stryk från oss, men det här gör mig lite oroad. Swordsman, Axeman, två stycken arbetare som är här ute och glor. Jag vet inte om det är vist att attackera Egypten, eller inte Egypten. Varför droppar jag Egypten hela tiden? De är redan ute ur spelet. Indien. De har lite styrkor här ute också, skulle kunna komma med sin flotta och attackera Thebes. Så nej, det känns inte bra att gå på Indien. Men annars vet jag inte exakt vad jag ska göra. Vi retirerar till kullarna här. Run to the hills. Run for your life. Eller hur den där låten nu går. Jag kan backa med hela styrkan här till kullarna utanför Passar Galae. Vänta, du skulle... Det var någon där som... Ja... Jobbigt. Nej, skit i det här. Vi kör enter. Jag tror att det löser sig ändå så småningom. Just det. Det är den här man ska klicka på. Och sen så var det du som ska hela upp dig. Okej. Okay. Rommel har anlänt till scenen. Och vi ska hitta en lämplig enhet att sätta honom på. Jag tycker att han får ta andra divisionen faktiskt. Det ser väldigt bra ut. Rommel alltså. Okej. Okay. Han får bli en warlord och han tar andra divisionen. Sådär. Då ska vi ändra namn på den där. Den får heta Rommel Sparris. Tittarfrågan för det här avsnittet är: vad är egentligen Rommel Sparris? Svarar ni rätt på den frågan så är ni med och tävlar om Civilization 4 Complete Edition till Mac eller PC, och då gäller det att svara rätt på så många tittarfrågor som möjligt och även vara snabbast. Och då kommer Rommel Sparris få lite uppgraderingar, den här divisionen då. Nu ska vi se, vad vill vi ha? Vad har vi redan, är väl den rätta frågan att börja ställa sig. Plus 10 styrka. Vi är också lite medics. Vi kan retirera. Jag tycker att vi kan fortsätta vara medics. Det är alltid roligt med medics. Vi kör på en sån. Om vi inte, ja, plus 30%. Den där är bra, den tar vi direkt. Så kan vi bara fortsätta levla och ta fler uppgraderingar så småningom. Level 3 för fjärde divisionen. Vi kör lite på styrka. Och oj, vad mycket trevliga uppgraderingar som vi får. Härligt, härligt. Då har vi rustat upp armén lite grann. Det är väl en positiv följd av det här kriget mot Arabien. Att vi fick lite XP. Den här hade redan leadership, ja. Då kör vi... Den hade inte medic. Väldigt mycket att den kan retirera. Och bra mot siege weapons. Jag tycker att vi kör den till styrka där. Så att den bara blir starkare. Jag tror att det här kommer bli ganska värdefullt om uppgraderingarna hänger med när man... Så att säga uppgraderar till en annan enhet. Alltså när vi kommer kunna... Jag vet inte vad som kommer efter Immortals i det här techträdet, men det kanske är riddare. Om vi får riddare med såna här uppgraderingar, då kan vi få en grymt stabil armé med såna. Men just nu är
alla Immortals lite utdaterade. Så vi kommer nog behöva täcka till till exempel riddare så snabbt vi får färdigt civil service. Vad ska vi konvertera till? Judendomen? Ja, alltså jag vet inte, okej, Hammurabi och Caesar, vi skulle då joina den coola klubben här uppe i täten med ledarna. Jag vet inte, är det bra att göra det? Asuka har också den. Det känns som att jag vill inte ha en dubbelmacka här från Caesar och Hammurabi, så jag får nog fega ur och köra det där. Konvertera religion alltså. Och vi hade ett judiskt tempel som blev färdigt, väldigt lägligt. Vi kan fortsätta med lite arbetare så länge. Nej. Tryckte fel. Å andra sidan, det här skulle kunna provocera Alexander. Får hoppas att han inte bryr sig. Nej, men återigen, råkar klicka fel. En arbetare är färdig. Notre Dame, vad är det för något? Vad kan vi göra då? Okej, på kontinenten. Det är ju bara en kontinent, så den kanske inte är så meningsfull att bygga. Moai-statyerna. Ja, water tile. Men det är väl alltså, det är inte floder och sånt. Det räknas bara om det är sjöar och hav. Så jag tror att vi skippar den och istället kör på en trebuchet. Kan vara bra att ha. Jaha. Vi har det lite bättre i gruvorna nu. Efter katastrofen i förra avsnittet där hundratals arbetare dog, så har vi nu hittat lite värdefulla stenar och sånt, så vi kan casha in. Soft. Faraway Land, det är alltså en civilisation som jag inte har träffat på än, som är ganska aktiv här. Då kommer Alexander och vill att vi ska gå på romarna. Nej, tyvärr. Han blev irriterad på grund av detta, så vi får akta oss nu för krig. Nej, tyvärr. Måste säga nej till den också. Det hade varit självmord att göra det precis där. Ett slott i den staden kan nog vara bra att ha. Lite longbowmen. Första trebuchén färdig. Vi skickar in den till Persepolis. Och så ska vi nog försöka förhandla om fred här med Saladin. Ceasefire. Och Peace Treaty. Toppen. Just det, vi har Sipar också. Den hade jag glömt bort totalt. Lilla staden där ute. Tog vi den från någon eller byggde vi den själva? Nej, just det var Babyloniens riktigt failade stad som konverterade till vårt kungadöme här. Så det var ju epic fail av Hammurabi, hela det projektet. Men där kan det vara bra med ett bibliotek. Så. Longbowman färdig. Då har vi lite försvar här också. Vi drar på med en till trebuchet tycker jag. Väldigt många storslagna personer nu. John Stuart Mill, Albert Einstein. Ja, det var en hel del som spånade kors och tvärs. Ja, så minsann, är det strejk? Eller vad är det här? Vad är det frågan om? Nej, de ska bara tillbaka hit och bygga vägar och så.
tänkte väl. Lite jobbigt när alla arbetare ställer sig i staden och vägrar göra någonting. Men trebuchén får stå här tillgänglig ifall vi skulle vilja använda den i ett anfall. Och då var den färdig. Då vill jag se vad byråkrati kan tillföra. Oj då. Jag vet inte varför har jag inte konverterat till den här. Ah, ja, vi kör byråkrati. Det känns som att den är lite bättre. Eller plus 2 experience points. Jag vet inte vad 2 poäng är. Hur mycket krävs det? Hur många poäng krävs det för att levela upp? Det kanske är 15 ungefär. Jag tror att vi kör den. För vi kommer behöva lita mycket på huvudstaden. Eller lita till huvudstaden. Rättare sagt. För att köra på nu och verkligen utvecklas. Vi kör med horseback riding. Så har vi den färdig. Nu ska vi se. Sparus Filus är igång här i ett val. Vi kan bli valda till Apostolic Palace. Och vi röstar på oss själva och är riktigt dryga. Så det är härligt sliskiga. Och om vi vinner kanske vi kan få lite makt här. Nu ska vi se. Tydligen så ska vi betala lite för en sån här deal. Jag tycker att bara civil service låter bättre. Och ojsan, Asuka hade väldigt mycket intressant. Har också klättrat här till en tredje plats och puttat ner oss. Så vi kanske skulle behöva förhandla lite och byta till oss olika saker. Horseback riding, ja, currency och code of laws skulle jag vilja ha. Eller kanske, jo, nej, calendar och currency. Och sen så langar vi in 100 guld kan vi säga i den här dealen. Nähä, vad vill du ha då? Du vill ha maskineri också. Sorry, men det kan jag inte gå med på. Så vi drar upp det här till 200 guld. Kom igen nu då, det här måste du gå med på. Nähä. Nej, men då så. Då är jag rädd att vi får gå tillbaka till den här dealen. Och vi testar att slänga in 50 guld istället. Nähä. Då är jag trött på att hålla på och babbla med dig. Så nu kör vi. Nähä, det var ju det här du föreslog. Vilken jävla idiot. Seriöst, jag borde förklara krig mot dig bara för att du håller på och slösar tiden med sånt här. Nej, men då så. Då kör vi 100 guld. Kompenserar för att du är dum i huvudet. Bra. Okej. Okay. Efter den väldigt underliga förhandlingen så ska vi... Nej, men satan också. Vi torskade mot Hammurabi i valet. Alla utom jag själv... röstade på Hammurabi, så det var ju fail. Mm. Bra, jag tror att jag råkade bygga någonting knasigt här i den här staden. Jag tyckte bara på något. Ja, en till trebuchet blev det. Vi kan köra på... Ja, finns det någonting intressant här? Något skepp vi kan bygga? Nej. Däremot... Maceman. Vad kräver han av koppar eller järn? Annars så såg Maceman ut att vara ganska bra. Men alla de här resurserna är ju lite dryga. Vi skulle kunna försöka byta till oss. Från till exempel... Asuka? Nej. Caesar? Du måste ju ha någonting, du borde ju kunna bygga Praetorians i det här laget. Ahä. Eller, det kanske bara var gömt där efter städer. Nej. Hammurabi. Du måste väl ha någonting. Ja, men vill inte byta. Känns som att jag är lite låst här i och med att jag inte har de här resurserna. Kommer alltså dröja till typ krutet innan jag kan
tävla rent militärt med de här innan dess, så kanske jag borde ligga lågt och satsa på utveckling. Ojsan, ojsan, Hammurabi vill byta till sig saker. Vi kan väl gå med på det här kanske. Väldigt mycket guld. Jag tycker att det låter bra, även om han får lite bättre försvar. Så vad fan, vi går med på det. If you speak the truth, have a foot in the stirrup. Yes. Då var det klart. Och vi ska fortsätta med guilds, kan jag tycka, så att vi verkligen får igång våra riddare. Dock så vill jag kolla nu i... Jaha, nu hade vi lite problem här. Ah, vi kan sabotera lite i Sparta. Jag tänkte väl att det var dåligt om... när vi betalade mer så fick vi bara... mer förstörelse, men då var det alltså inte i vårt eget territorium. Vi kan betala 50 för att sabotera lite mer. Vi kan betala lite spionage. Jag vet inte vad det är för valuta som vi har. Det kanske är värt att bara spendera sånt. Däremot, okej, minus 2 relations med Alexander. 55% risk. Nej, jag tar den här ganska säkra. Och ser till så att det blir lite kaos i alla fall. Det är Sparta som är drabbat. Så, jaha. Det var trevligt att vi fick tillfälle att sätta lite käppar i hjulet. Alltså, allmänt uppror. Nu ska jag kolla in Immortals och se vad de uppgraderas till. För det här är väldigt viktigt. Riddare, jajamensan. Då kör vi på med guilds, tycker jag, och får till en grym riddararmé. Hanging Gardens. Det här borde sticka i ögonen på Hammurabi, i och med att det egentligen är han som ska bygga dem, Babylonien. Men nu kommer Persien och tar åt sig äran för ett väldigt vackert underverk som ger en fin bonus också, plus i befolkning och hälsa i hela riket. Och nu hade vi lite fler alternativ här. Nu har vi stables som är nice. Jaha, de har förgiftat vårt vatten. Inte bra. Oj, oj, oj. Aj, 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 vad synd. Georgi Sjukov är alltså född i Kumae, som är en stad i Romariket. Sjukov, det var ju min favorit. Men det här är nice, för det kan betyda att Rommel och Sjukov får mötas på slagfältet när jag så småningom måste besegra Romariket för att vinna det här. Då kan det vara så att Sjukov och Rommel får spö på varandra, och båda två är ju då generaler i andra världskriget. Sjukov i den röda armén för Sovjet och Rommel i Tyskland, som jag nämnde i förra avsnittet. Så det var ju tråkigt att jag inte fick Sjukov på min sida, men Rommel är inte så dålig han heller. Och jag tycker det är roligt att Sjukov är i spelet överhuvudtaget, för han är verkligen en grym general. Han var den som i princip vände tillbaka hela östfronten och gjorde så att tyskarna förlorade i Stalingrad, och därefter gick allt åt helvete. Och med den lilla anekdoten så tycker jag att vi avslutar det här avsnittet av Civilization 4 med Joakim. Det 11:e avsnittet alltså, vi har kommit en bra bit på vägen, men det är fortfarande långt kvar att gå. Och om du vill hålla dig uppdaterad på den här serien och andra videor, då ska du prenumerera på Sparfilen. Så jag hoppas att du har haft kul. Du får jättegärna lämna en tumme upp eller en kommentar. Så ses vi snart igen. Ha det bra, hörni. Hej då!